Hej på er! Idag tänkte jag visa hur man kan använda överlagrade treklanger för att få fram lite olika sounds. Och en överlagrad treklang, det är en treklang som inte byggs på grundtonen i ackordet, utan man bygger den från ett annat intervall. Så det exempel som vi ska utgå från går i E-dur, och där kommer vi börja med att spela en B-dur treklang, alltså byggt över kvinten från E. Så vi kan lyssna på hur det här låter i sitt sammanhang och sen ska jag visa och förklara hur man kan använda det här. Som ni precis såg här så använder vi oss här av en ackordsföljd som bygger på E-maj-7, cis-moll-7, C-maj-7 som är ett inlåningsackord som alltså inte riktigt hör till tonarten, och sen ett B7. Så det är olika ackordstyper, både maj-ackord, mollackord och dominantackord, som ger oss olika möjligheter att använda då överlagrade treklanger för att experimentera med. Det vi gör över första ackordet, alltså E-dur, är att vi spelar en B-dur och en gis-moll treklang innan vi landar igen på E. Och om man ska tänka på vad en treklang ursprungligen är, så är det alltså att man staplar ters, alltså varannan ton inom en skala. Så om vi spelar en E-dur treklang så är det alltså grundton, ters och kvint från E-dur-skalan. Nu kommer vi alltså fortsätta stapla terser fast från en annan startpunkt. Så i fallet med B-dur så startar vi från kvinten. Då får vi alltså skalsteg 5, 7 och 9. Vilket ger oss ett E-maj 9 eller en E-maj 9-klang. Sen när vi spelar gis-moll treklangen, då blir det alltså, eftersom att gis är tersen från E, så det ger oss ters, kvint och sjua, stor sjua. Vilket alltså blir som ett vanligt E-maj 7-ackord. Men eftersom att vi utesluter grundtonen här, så ger det lite extra plats för andra instrument. Oavsett om man spelar live eller i studio, så kan det vara bra att ibland strunta i grundtonen som gitarrist. För det finns nästan alltid en basist eller keyboardist eller både och, eller en annan gitarrist kanske, som spelar de här tonerna. Så ibland är det bra att spela de här bara 3-ackords eller 3-strängs-varianterna. Sen landar vi då på ett enkelt E-dur. Över cis-mollet så spelar vi först också en B-dur treklang och sen går vi till E-dur. Och tonen B, det är sjunde skalsteget från cis. Så det är alltså 7, 9 och 11, vilket är alltså en cis-moll 11-klang. Tillsammans skulle det bli ungefär så här. Och sen går vi till ett E-dur. E är alltså tersen från cis, så det blir ters, kvint och liten sjua, vilket ger oss en cis-moll treklang, eller cis-moll-klang. Återigen här så skippar vi grundtonen. Vi ger egentligen ingen extra färg med det här. Men vi behöver inte spela den. Det räcker med att spela den, eftersom att cis redan ligger i basen. Över C-maj-ackordet så spelar vi E-moll, A-moll och G-dur treklanger. Och det första då klingar, E-mollet är byggt från tersen på C, så det blir ters, kvint och sjua, alltså ett vanligt C-maj-7 egentligen. Sen tar vi ett A-moll, och det är alltså byggt från sexten. Så det blir sext, man skippar sjuan, går upp till grundton och sen ters. Det blir som ett C6. Om vi då ska tänka att det finns en underliggande maj-kvalitet där, så kan man också tänka att det blir som ett C-maj 13. Avslutar vi då med en G-dur treklang över C1. Och G är ju kvinten. Då kan ni få räkna själva vad de andra intervallen blir och vad det ackordet borde kallas. Ni måste få jobba lite själv också. Sen över B7 så har vi 3 olika ackord. Vi har fis-moll, A och gis-dur. Det kommer låta så här. Och lite udda klanger där. Men det ger 3 distinkta typer av dominanta ackord, där det första byggs från fis, alltså kvinten över B. Så får vi kvint, sjua och 9, så vi har en typ av B9. Sen spelar vi ett A. Vi spelar en A-dur treklang.
Det är alltså 7:an, 9:an och 11:an, vilket ger oss ett A11. Och när man har 11:an med, vilket också är kvarten, då kan man oftast utesluta tersen. Och som ni kanske vet, när man har en kvart med men inte en ters med ackord, så ger det en sus-klang. Och den vill ofta lösa upp sig till tersen, som ni hör. Man kan höra att den skulle gärna vilja lösa sig dit. Och vi gör det här genom att gå ner till en gis-dur-treklang. Som är lite udda, klingande. Men då får vi med tersen där. Vi får också med sexten på toppen. Men det som gör det här mest udda är att vi också får med minus 9:an. Tonen C här. Och när man då spelar en gis-dur-treklang över B, det kan låta jättekonstigt, men det är hämtat från lite dim-tonalitet kan man säga. Det är hämtat från en dim-skala som kallas för dim, halv, hel. Vi ska inte gå in för mycket på det, men det kan vara värt att kolla in lite om ni tycker att det här låter intressant. Och det här blir då väldigt mycket tension i det här, som vi löser upp genom att gå tillbaks till B-dur-treklang. För då har vi en ton som ligger kvar. Disset här. En som rör sig ett halvt tonsteg ner. Och en som rör sig ett helt tonsteg ner. Så det blir en snygg övergång. Hoppas att det här inte skjuter för högt över huvudet på er. Det är trots allt bara treklanger. Men det kan verka svårare än vad det är. Hur som helst så handlar det om att förstå vart den bygger ifrån och sen tänka 2 intervaller till efter det. Hoppas att det här var intressant och att det är något ni kan ha nytta av. Hörs snart. Ciao!